Du hade ju en incident igår med en hjälm. Hur är det med den idag? Ja, nu känner jag mig rätt frisk faktiskt. Den luktar ju så jäkla illa för att den hade legat hjälmpåsen lite för länge blöt. Så det stank. Vi har en present till dig. Åh, kolla! Victory Lane! Så att det ska lukta gott, förstår jag. Ja. Fan, det är CG-grejer det här. Kändes malt, gick enligt plan, men så gjorde en miss i kurv 8 och åkte av. Sen fick jag jaga i kapp och sen gjorde Rickard en miss och sen kom jag i kapp Dahlgren och sen var det för sent. Jag fick en grymt bra start och var två efter första varvet och tyckte att fan, det här kan nog bli rätt bra. Men ja, det blev en fjärde plats till slut. Helt slut. Det var ju en startsmäll eller krasch på första varvet ihop med Ted. Jag vet inte vad han tänkte med det. Jag skulle försöka hänga kvar på yttern och styra in mot mig. Så vi krokar ihop med hjulerna. Och jag kom ut absolut tvärsist. 17 eller 18. Och så körde upp en till 5. Känns som jag har gjort mycket av de uppkörningarna. Men fan, det blir så lite poäng. Men mästerskapet är liv igen. Fan, jag har aldrig varit så nära depåmuren här någon gång. Men det blir en andra plats. Det får vi vara nöjda med. Fan, har du fått pengar ju? Ja, 100 papp. Fy fan. Vad har ni någon nytta då? Ja, det finns en krog i Halmstad som tar emot såna här checkar. Där är jag stammis. Innan denna helgen så hade man ju liksom kniven en bit in här. Och nu kan vi komma till Falkenberg och liksom och ha som en vanlig bra racehelga. Så inte känna att det är någon som står och hygger med kniven runt hörnet. Utan nu kan vi göra det vi är bra på. Men du fick ju lite pengar, men det verkar som grabbarna redan lagt beslag på dem. Ja, det är vad de tror. Det är jag som fakturerar ju. Ja.